kvällar som showkvällar. Men det är så kvällar ska vara. Just med tjusningen när man turnerar får möta ny publik med öppen famn. Tänk utanför där folket promenerar, där affischerar man med mitt namn. Det är få människor som showmänniskor, för de ler var de går fram. Tänk att inte jämt få gå till dukat bord. Jag vet, det är inga överord. Men jag vill inte byta mot allt guld på jord. För så lever man. Jag är en tuff brud i lyxförpackningen, tuff brud i snyggt fodral. Jag är ett litet stycke dynamit, maskerad till sockerbit. En liten hårding i guldinfattning. Det är karlarnas ideal. Här kan de välja mellan tvännebud, bud lady och raggarbrud. All frukt är nätt, och ingen mossa hinner växa på den sten som satte fart och som rullar hem. Det var livet, det är givet. Ta dig i kragen och fånga dagen och ge dig tid att göra allt som du dröm. För livet går så fort och plocka fram det där du. Jag kom som en vind den dag som jag kom till stan. Innan jag drar härifrån så blåser full orkan. Lyssna på mig. Är man över 50 så kör man eller dör man. I en tuff brud, i en tuff skrud, lyxförpackning, bra uppackning. Och är man erfaren så blir man rik, man kan bli miljonär. Det är du själv som sätter gränserna om du ska leva livet som du är. Det händer ingenting om man sätter sig ner. Får man svag på någonting
blåser full orkan. Det första vi gjorde när jag skulle göra den här covern, det var att leta bland gammalt material. Och jag har en del, lite grann, på hyllan så. Mycket har jag glömt. Därför är jag glad att vår regissör och producent, Roine Söderlund, han plockade fram grejer som inte jag visste, eller som jag inte tänkte på kunde vara bra i den här showen. Det jag kunde tillföra, det var att försöka förnya lite av hennes, jobba med fram nya arrangemang och nya texter så att det skulle kännas som att det här är Barbro idag. Att vi inte gör bara en tillbakablick och tittar tillbaka att oj, vad duktig vi har varit och gjort 50 år bakåt i tiden, gjort alla de här låten, utan här är Barbro idag och vidare, och därför blanda med nya låtar med gamla låtar så att det skulle kännas som en fräsch hyllning av Barbro som artist idag. Då fick jag lov komma efter till dig. Är du kedja med en glasjöran? Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäborn och väntar. Och jag har kvar mina känslor för dig. Varför skriver du aldrig vid din emigration till Amerika? Har du nu, då fick jag lov att komma efter till dig. Men nu är det 30 år sedan som senast du skrev, så nu börjar jag att vänta på brev. Bygden klart göra. Skulle vara synlig i stan. Men det där har jag hört 30 år nu. Och ibland lilla gånger om dagen säger du kär i mig ännu klart göra. Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäbord och väntar. Och jag har kvar. Jag har kvar mina känslor för dig. Klas-Göran, hatade jag. Alltså, tänk er själv att vara 21 år och stå med lågklackade skor, fläter, sjunga på dialekt. Alltså, jag skämdes. Men idag så måste jag säga att jag tycker väldigt mycket om honom. Och jag tror att det är som Stickan Andersson sa. Klas-Göran var ju någonstans språngbrädan för både Stickan Andersson och för mig. Och Stickan sa en gång att ju mer pengar han spelade in, ju bättre tyckte jag om honom. Jag håller nog med honom. Hej, och det är en tjej som gillar bort och godan.
rock and roll. Ganska snart, hörni, så fick jag resa ut i världen. Jag fick resa ner till Sydfrankrike, till Cannes. Och där fick jag representera Sverige i Melodifestivalen. Och jag lovar er, jag sjöng och jag sjöng och jag sjöng och jag kom på 13:e plats av 14. Men låten var ganska gullig, visst var den det? Jag tycker den var jättefin. April, det gör ingenting att vintern varit svår. April, när du nu till sist slår ut ditt blonda hår. En vår är här igen och jag är kär igen. Att det är den jag väntat på. April infekterar mig med kärlekens basil. April, dumma sillar, kan man lura vart man vill.
ut i vattnet. Ja, så kan det gå ibland. Det var en liten bitchy teeny weeny yellow pot and a bikini. En liten baddräkt med min jamma bad. Itty bitchy teeny weeny yellow pot and a bikini. Men jag får nog i tältet kvar. I den här showen så har vi med en låt som jag har varit med och skrivit texten. Och det är den första gången som jag tror jag sätter dit mitt namn bland textförfattarna. Och det är Tommy Nilsson och det är jag, Barbro Svensson, som står för den texten. Och det är Järvsöpolska. Och det är Lasse Holm och Torgny Söderberg som har skrivit musiken. Och den är jag jättestolt för att det känns... Det är lite skönt att få ha en låt med i programmet där man rör vid mina rötter, va? Jag tror att alla mår bra av det på något sätt, inte bara jag. Järvsöpolska är jag stolt över. Så stiger solen över klacken där månen rullade ner för morn. Den väcker sipporna i backen och ifrån vallen så hörs en ton. Tupparna gal i kossorna, sal och jag. Rita drängen så jag kan bädda sängen. Det hänger tvätt på varje lina, för det är logdans i nord ikväll. Och alla jäntor gör sig fina, för Kramsta gudmund är speciell. Tänk jäntan, han tog var stor som en plog. Det hade nog fått av med handen. Jag håller mig på stranden. Jag kysser mina flickor stolt så att jag spricker. Tänka bara här på var. Att känna vindarna genom år och på ängarna varje dag. Jag håller dem i handen barfota i sanden. Tänk att mor fick se mig så. Att jag fick dela av hennes gåva. Mina egna när de var små. Så här ska män fan gå. Gått från gammal köket, för jag har dukat med ost och sylt. När son går upp då går besöket, men han med felan han stannar till. Hej, jämta, visst har det gått några år. Han strävar handen under kinden. Hej, följ mig bort till grinden. Jag kysser mina flickor stolt så att jag spricker. Tänka bara här på bar. Att känna vindarna genom år och på ängarna varje dag. Jag håller dem i handen barfota i sanden. Tänk att mor fick se mig så. Att jag fick dela av hennes gåva till mina egna när de var små. Så här ska mänsan gå. Så stiger solen över klacken när månen rullade ner för bord. Där väcker sipporna i backen och ifrån vallen så hörs en ton. Själv står jag kvar, min spelman han drar. Med vättarna vår livet trolska, så går min Järvsöpolska. Och så ska mänsan må. Man går in varje kväll så, och det gäller lika mycket varje kväll. Liksom att göra det bästa. Barbros styrka som artist
är hennes otroliga karisma, tror jag. Och hennes utstrålning från scen och den värme hon sprider. När vi har jobbat nu ihop, nu har jag lärt känna henne mer privat och då känner man så otroligt mycket vilken fantastisk människa hon är och hur mån hon är att alla ska må bra runt omkring. Så hon sprider en enorm glädje även bland tekniker och serveringspersonal, alla runt omkring scenen och musiker. Så jag kan förstå den bilden, men utåt sett kanske det också mycket, man får dela väldigt mycket med Barbro och därför hennes alltså en förebild för många kvinnor som både karriärs som hon som Barbro då, både som karriärskvinna och mor och mormor och kunna sy ihop alla de här sidorna. Jag har ofta blickat fascinerat på underhållningsbranschens smörgåsbord. Jag har njutit, drömt och saligt applåderat. Jag har beundrat när en bra idé blir gjort. Liv, det är ingen liv om ingen sjunger. Och är man frälst av show på detta vis, så kan man bara stilla sådan hunger med minnen från Las Vegas och Paris. Folieber, chère, ett fyrverkeri av fantastiska primer. Hundratals dansar, tusen kostymer. Dekorer och drömmar, allt är kutym här. Den atmosfären rymmer allt som finns mellan himmel och jord. Bland dun och fjädrar i en fantasivärld och folieberge. Tänk dig Moulin Rouge och tänk dig Lido. Le cancan, le striptease, oh la la. Drömmarna får liv, visst drömmer ni då. Att ridån går upp och allt är som det ska. Folieber, chère. Den väcker lust, den väcker begär. Du glömmer vår tid, du glömmer besvär. Bland artisterna så populär. Sissi, chamere. Med sina världsberömda försäkrade ben. De slutar här. Jag gillar show. Jag vill ha, alltså, jag älskar själv att titta på en show med många dansare, snygga kläder. Det ska vara en drömvärld. Det älskar jag själv att komma in i. Och därför är det underbart att få stå här på scenen och så bjuda på just härliga dansare och underbara låtar. Och, jag älskar show. Folieber, chère, musiken och ljusen och natten. Naturen, paljetten och skratten. Skrämmarnas Folieber, chère. Folieber, chère. Om jag var miljonär blev er dessert. Lägre. Att jag tar med er till mitt Folieberget. Av timmen tar jag ett skratten. Musiken och ljusen ratten. Här på bra människor är alltid viktigt och det är framförallt i mitt jobb så har jag haft turen att få ha träffat just duktiga, omtänksamma, disciplinerade människor som har lärt mig väldigt mycket i den här underbara branschen. Och det är jag så tacksam för att ha sådana som Simon Brehm
som då var min kapellmästare från början och sen blev min manager. Stickan Andersson som skrev Claes Göran, Beppe Wolgers, Lars Norlander, Barbro Hörberg. Jag menar alla de som har skrivit så fantastiska texter. Det är min lycka. Du är glädjen som jag får. Du är livsmusik som tonar i mitt bröst. Varje dag. Du är ömhet som består. Du är sommarljus som skimrar i min höst. Med behag jag saknar dig. Och du färgar mina sinnen. Du finns omkring vart jag än går och undrar jag mår. Jag saknar dig. Alla underbara minnen. De ljusa stunder som hjärtat spar. Där bor den rikedom jag har. Desto mer du ger, ju mera har du kvar. Och jag fann, du är ödmjukhet jag ser. Den som varsamt flätar samman de som har. Har varann, jag saknar dig. Och den närhet som du gav mig. Nu är det kallt, all tomhet tär. När inte du finns här. Jag saknar dig. Och den kärlek som kom av sig. Den lust och längtan jag tyckte om. De ögonblick när lycka kom. Jag saknar dig, du som bor i mina sinnen. En stilla önskan viskar ditt namn. Kom hit och värm mig i din famn. Jag har bara tänkt mer kontrollerat. Och sen nu när du ska ner så har... Ja, precis. Gött. Vi repeterar faktiskt varje vecka. En gång i veckan, en timme. Och klinar igenom numren. Kollar på video gör jag då varje vecka. För jag är danskapten. Så jag tar en video varje vecka. Så kollar jag på den och så tittar jag igenom. Och sen så går vi igenom det som inte funkar. Och det som ska förbättras. Så att man håller föreställningen i bra skick hela tiden. Älskar man mig på Kebnekaises topp. I såna här skor. Exakt. Är man inte dansare som de här underbara människorna är som jag jobbar med, så kan det vara dubbelt så svårt ibland. Ja, men jag gör så gott jag kan och jag kan röra på mig lite grann, men jag, som sagt, vad kallar mig inte dans. Jag gillar att dansa. Hon har jättekoll, det har hon. Hon har ju dansat mycket, hon har dansat mycket förut också under sina år, så hon klarar det galant. Det är otroligt roligt att få vara med och spela med Lill-Babs Barbro. Och spela de här kultlåtarna måste man ju säga att det är. Som man har upplevt sedan man var barn och suttit och diggat framför radioapparaten. Och få spela dem live med en levande legend får man ju säga. Det är helt otroligt.
How can you get me every time? Jag vill ha en stark ensemble just för att jag tyckte också att Barbro är så tuff. Vi skulle först ha fyra tjejer och sen säga nej, vi behöver ha lite killar också, för att man behöver också som en motpol till Barbro ha lite kavaljerer runt henne. Så vi bestämde oss för tre tjejer och två killar. Det skulle vara helst lite äldre, lite mogna dansare som har jobbat ett tag med, eller framförallt också med stark karisma och utstrålning, som kunde leverera någonting utöver det vanliga, inte bara dansa utan kunna sjunga, kunna vara explosiva på scenen. Så jag, nu har jag fått en kanonensemble som jag är jättenöjd med. Visst har ni hört talas om att det finns en del karar i mitt liv. Den här är jättegullig. Blicken blir stillig. Jag känner mig virrig. Var gång jag ser High Chaparral. Manolito! Hjälp mig nu! När jag ser Manolito. Jag får en knäpp. Och jag blir yr, allt försvinner. Jag svimmar av knall och fall. Manolito! Jag har fått sviter på dagar jag byter. För kvinnfolk är den mannen farlig. För blicken blir stirrig, jag känner mig villig. Var gång jag ser High Chaparral. Manolito! När jag ser Manolito. Sjunger ni med nu då? Är det han? La la la. Vilket leende, vilket beteende. Blicken han har gör mig salig. Du, jag har fått sviter på naglar jag biter. För kvinnfolk är den mannen farlig. Hej på det! Blicken blir stillig, jag känner mig villig. Var gång jag ser Chaparral. Bra! Manolito! Härligt! Ett lås är viktigt för säkerheten. Men kanske är känslan av frihet mer betydelsefull. Låt oron byta plats med nyfikenhet, förväntan och lekfullhet. Samla på minnen. Upptäck. Överraska. Så tar vi hand om säkerheten. Sveriges mest köpta lås, Assa 2000 Evo, nu med effektiv hakregel. Köp det kompletta låspaketet hos Låsmedlen eller Järn- och byggfackhandeln. Ju mer vi är tillsammans, ju mer vi är tillsammans, ju gladare är vi. För dina vänner. Vid Hägernäs strand erbjuder vi sjönära boende i nybyggda ljusa lägenheter med balkong eller terrass. Välkommen på visning. Jubileumsfesten fortsätter. Den här veckan firar vi med 25% rabatt på alla kostymer. Nu har vi samlat våra favoritprojekt från Äntligen Hemma i tre stycken böcker. I Karins bästa kan du se hur jag gjuter betong, broderar och snickrar bland annat. I Bosses bästa så får du de nödvändiga grunderna för att lyckas i din trädgård. Karins, Bosses, Martins bästa finns i bokhandeln från och med nu.
Symelin nässpray öppnar näsan dygnet runt. Riksgäldsspar har inga avgifter. Du får behålla hela räntan själv. Hej på er, Muffi och Kloban, som jag har hört att du kallas i Stockholm, Claes. Hur har ni det där uppe i stressen och pressen? Jag tycker faktiskt att ni skulle lämna Stockholm för ett par dagar och ta er hit ner till Malmö, till lugnet i södern. Ta med tjejerna, kom hit, och när ni kommer så får ni absolut inte glömma den här lilla raringen. Stor kram till er alla ifrån Malmö. Vill du bli en utmanare i Alla mot en, då måste du till att börja med svara rätt på den här frågan. Vilket artistnamn har sångaren i rockbandet U2? A. Bono. B. Larry Mullen. C. The Edge. Ring in ditt svar på 099 414 14. Vi ses på lördag klockan 7 här i TV4. Måndagkvällar i TV4. Dårhuset, hem till Midgård och en ängels tålamod. Känner du dig riktigt nedstämd och lider alla jordens kval? Klä dig i något riktigt festligt och låtsas det är karneval. Strunt i sorger och bekymmer, ja, det är en gammal slogan som är bra. Skaffa dig en näsa som är röd och bli en clown. Och rusa in i riksdagshuset och ropa, här ska ni få se en riktig clown, ja visst, och det är ni ju med. Cirkusen, den är ju given, aktören, han är väldigt driven. Ta och skaffa dig en näsa som är röd och bli en clown. Den som glad är glädjer andra, ingen kan väl något sådant klandra. Bo och glad ska människan vara, därför jag vill alltid dela med mig stund att låta små bekymmer få dig till att vända ditt humör. Nej, den som alltid glad är, han och andra glädje gör. Få dig till att ändra ditt humör.
kan väl någon sådan planta. Två glas ska människan var. Därför jag vill alltid dela med mig. Glöm att låta små bekymmer få dig till att ändra ditt humör. För att lyckas som artist i 50 år, ja, det krävs nog ett otroligt energi, karisma, ett jävla namn och ett enormt tålamod. Jag tror att jag har gjort ett bra jobb. Och jag tror att faktiskt att det känns att jag älskar mitt jobb. Jag gör det. Mitt hjärta bultar och slår och som min fiv jag går. Jag kan inte leva utan dig. Och när du kissar mig så vill jag bara ha mer. Jag kan inte leva utan dig. Den dag som du mig överger så finns det inget mer för mig. Nej, jag kan inte tänka mig ett liv förutan dig. För mig, oh nej. Vem du än är så välkommen till världen. Du ska få se vad du än ställer färden. Många långa vägar ska du gå. Att det väntar många stora äventyr. När din första morgon gryr. Välkommen gröna granna för denna sanna sommar. Du kom så lagom, det har varit kallt. Välkommen gröna granna för denna sanna sommar. Slå dig ner och känn dig hemma överallt. Nu är det åter dags att ligga ner i stranden och hålla handen på sin vän. Du, om det regnar, kan man krypa under sanden och leka gömma eller drömma så igen. Välkommen, sköna granna, sköna sanna sommar. Hej, låt oss duga och ställa till fest. Välkommen, sköna granna, sköna sanna sommar. Låt oss hurra, ty sommaren är bäst. Kyss mig, honey, honey, kyss mig. Smek mig, honey, honey, smek mig. Ta mig i din famn och ge som du. Och honey, honey, en kyss. Jag har en lek jag en gång lärde mig och som jag vill att du ska lära dig. Kom närmare så ska du nog förstå. Närmare ändå. Som du skrev när din idol var du. Det är ingen lämplig läsning nu. Och tro för att det inte på det trams jag skrev till dig just då. Jag kastar.
har en kanon. Mina kärleksbrev dom vill jag ha igen. Programmet presenterades av energidrycken Dark Dog. I nyheterna strax, nya oroligheter att vänta i Tjetjenien efter morgonens bombattentat där president Kadyrov omkom. Sverige oskyddat mot IT-sabotage enligt Säpo-rapport. Hård kritik mot HSB-ledningen på krismöte om Turning Torso-projektet i Malmö ikväll. Och Sävehof, svenska mästare i handboll. Vi ses alldeles strax. Tanjas barndom var inte som andras. And he just sort of said, take your underpants off. And I couldn't believe it. I mean, daddies weren't meant to talk about underpants. I discovered that I was pregnant. What if it's a girl? What if it's a girl he's going to steal her childhood. He's going to rape her. I thought Tanja was his wife, and so did everybody else. Tanja, tillbaka från helvetet, onsdag klockan 9. Äntligen trädgård drar till stan. Wow. Ha? Jag vill ha en lite mer strukturerad takterrass där det är ordning reda. Har inte du heller någon trädgård? Rensa den tråkiga biten. Prova att odla i krukor. Det här är som frukostmusle för blommorna. Med solälskande och torktåliga växter skapar Erik och Linda en grön oas högt ovanför stadens brus. Rulla ut, skära till, så är det klart. Tips och idéer för din altan och balkong i Äntligen trädgård. Torsdag klockan 8. I am a machine. The answer, my friend. Immediately after the assassination attempt, we got a 15-point boost in the national polls. I want no further part of this production. Robocop 2, Canadian Bacon och Chopin Mon Amour. Hela afton med start måndag klockan 8 i TV4 Film. Tusen svenskar har nagelsvamp, en svampinfektion i nageln. Svampen kan göra nageln gul, tjock och kan orsaka smärta. En svampinfektion i nageln läker inte av sig själv, men det finns effektiv behandling. Tala med din läkare.
Danjo, vad är det här? Vad gott var det här? Danjo är en unik kombination av yoghurt, fromage, frä, frukter och bär. Danjo, från Danone. Prova nya Danjo stracciatella med härliga bitar av choklad. Ett läckert mellanmål. Stort urval av sommarens t-shirts, piqué, linnen och shorts. 99 kronor. I helgen var jag ute och solade med tjejerna på jobbet. Och som vanligt när jag är ute i solen så får jag munsår. Men direkt när jag känner den där irriterande, stickande känslan, innan det har brutit ut, så smörjer jag på anti. Då leker det snabbt och effektivt och jag slipper smärtan och besvären. 2 miljoner svenskar har munsår. Är du en av dem ska du prova Anti, som innehåller världens mest använda läkemedel mot munsår. Du har ont, där vill jag vara. Sätt mig på plats, så lindar jag. Jag är en smärtstillande gel, antiinflammatorisk. Likväl där du har ont, där vill jag vara. Ansträng musklerna, ömma lederna. Sätt en klick på din kind som du sen smörjer in. Där du har ont, där lindar jag.